God morgon alla storfiskare. Nu har vi fått en utmaning till av Kanal Gratis. Och det är att designa våra egna beten i Photofish och försöka få fisk på alla beten vi har gjort. Jag har till exempel gjort en egen liten gäddimitation, en zombie perch, hooligan roach i zombie perch dessutom. Det är färger som vi verkligen gillar att fiska med. Vi har även bett våra sambos att designa två stycken. Så det ska bli riktigt spännande att försöka se om vi kan få fisk på alla färger som vi har gjort idag. Jag är riktigt taggad på att köra. Let's fish! Let's go! Vilka ska du börja med? Ja, jag vet inte riktigt. Jag är lite sugen på din Flika Design of Sharks här i rödsvart med lite guld. Jag tror att det kan vara hett faktiskt. Nej. Jag vill ha ett mörkt bete faktiskt. Det är ju... Ja, jag vet. Det är de här två som är lite mörka. Och den här som jag har gjort. Den här är lite röd svart. Jag börjar nog med den här röd svarta. Testar. Och jag slänger på den som jag har designat. Det ska se ut som en gädda. Med lite huggpunkt bak på padden. Det kommer gå riktigt bra. Nu kör vi. Det här är ju den bästa med en ny challenge och nya beten. Unboxing. Jag älskar att öppna nya förpackningar. Känna lukten. Ta fram oanvända grejer. Det är därför jag köper nya grejer. Kolla. Fiska inte, du vill vara uppe. Kolla så fint. Oj, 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 oj. Kolla det här. Och så lite huggpunkt här bak på padden. Slänger vi på en stinger. Nu ser om jag kan leverera lite gädda också. Ta i första kastet. Skickar ut den. Flatnose. Gäddimitation med huggpunkter bak i padden. Det är lite gräs här känner man. Så att vi kommer stå och bråka med lite tjockt packat gräs som kommer i olika tecken. Det är lite intressant fiske här faktiskt att släpa de här. Men det är ju ganska högt upp i vattnet. Så att när gäddorna får syn på de här fint vaggande betena. Då sticker de från botten och rakt upp. Så att idag gäller det att hålla ner fisken när det väl hugger. För de kommer ligga ytligt. Vi kör oviktat. För viktar vi ner dem här, då är det sjögräs på varenda kast. Det kan jag lova. Jag sitter första. Som sagt, den var uppe i ytan och vände direkt. Oj. Den här stonkar lite. Ja, det här kan vara inte jättestor, men... Han sitter ute igen. Betet hänger ut. Ja, nu. Han nu kom stannar. Ut. Oj, det är helt massor. Han är så förbannad. Där har vi första landade på egen designad flatnose. Riktigt schysst. Ljus i färgen som de har varit i den här sjön. Ska vi kroka loss den här. Det vart ett så hårt hugg. När gäddan högg. Han satte ju verkligen betet rakt in i munnen. Han bet av jiggen ifrån stingen. Vi lägger den åt sidan. Ska den här få simma hem. Så ja. Nu tar vi fler. Första färgen avklarad. Nu ska vi ha dem på alla. En rasselkammare fram. Får vi se. Det där de vill ha. Lite mer orange. Lite mer färg. Jag har kört ganska mörkt nu. Nu har vi precis käkat lunch.
Så att lite energi för att köra andra halvlek kan man väl säga här på eftermiddagen. Försöka få lite mer gädda. Det har gått lite trögt. Det är inte riktigt de väderförhållanden som vi har fiskat i tidigare här. Så att vi märker att gäddorna är inte riktigt på hugget som vi hade hoppats på. Men jag fortsätter med en flat nose i färgen Zombie Purge. Hoppas att det är den de vill ha nu. Där sitter min andra. Jävlar. Den har satt sig i gräs. Jaha, så klart. Får du loss han? Ja, han är loss nu. Åh, det är så mycket gräs på, vet du. Vi måste hålla upp han, tror jag. Jag vill inte heller ha gräs, men... Så då, där sitter andra. Den här har vi kämpat för. Det har gått några timmar. Inte riktigt hittat fisken. De står ju i gräset och trycker. Den ska få simma hem lite snabbt. Tack för fighten. Oh, så då, jajamän. Kul, de levererar ju. Flat nose, vilken modell av jig alltså. Riktigt, riktigt kul. Nu tar vi en till. Sådär, jag tänkte snacka om lite beten som vi har designat i Photofish. Och vi tänker länka några i beskrivningen nedanför som vi har designat. Så kan ni se in och spana in deras möjlighet att göra olika beten. Och nu finns det ännu fler modeller än när vi beställde. Men någon som jag tycker ser riktigt het ut, som finns länkad, det är den här. Den här tror jag riktigt hårt på. Det har varit svårfiskat idag, men den här. Sen den här, tror jag... kommer chocka. Om ni får ta hem den här i era lådor kommer ni chocka era fiskekompisar. Men jag tror att de kommer göra susen. Så spana in den här som Fredrik Sambo har designat. Riktigt cool faktiskt. Det blir lite ett avslut här nu. Det blir inte allt som man har tänkt sig. Fisken var inte på hugget. Men den jiggen som levererar bäst, det är ju den som jag kallar för gäddan. Den som jag designade. Det kommer ligga en länk ner i beskrivningen på hur den här ser ut. Så om du är sugen på att köpa hem såna här, då beställer du dem via den länken. Tack till Kanal Gratis som gav oss chansen att prova att designa våra egna beten. Den här utmaningen helt enkelt. Det har varit riktigt, riktigt kul. Ja, faktiskt. Tycker jag. Det har det. Så tills vi ses igen, ha ett riktigt skitfiske och glöm inte att tumma upp klippet när ni gillar det här. Så ja, ser du som vanligt. Bra fiskat, Fredrik. Bra fiskat. Och lätt fisk.